Sedan ska jag bestämma vad x är om y är lika med 68. Och här då 68 kronor. Så vi har då 68. Sätter jag det istället för y här. Det är lika med 85 gånger x. 85x. Sedan för att få veta vad 1x är så delar jag med 85 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 68 genom 85 som är lika med 68 delat med 85. 0,8. 0,8. Så svar. X är lika med 0,8 kilogram eftersom x är antalet kilo ost man har köpt. Så där ska det också stå kilogram och inte kronor. Sådär.